Tänk på avståndet där. Uff. Sakta ner. Hej, vad du kör nära kanten då. Jag ser att det är grönt där, men nu det kan slå om när som helst. Så håll sakta nu. Bromsa upp. Åh gud. Uff. Vad var det? En buss. Nu kommer det ett äldreboende om 6 kilometer. Stanna. Oh, jag kan inte titta. Nej, men jag kan inte titta nu. Gud, vilka G-krafter. Om det är så att du hör ett gnälligt ljud ifrån den bakre delen av bil, då är det ändra en stötdämpare som inte mår bra, eller också har du fått en bromskloss i baksätet. Om det är så att du känner dig otrygg när du är ute och åker med din partner i bil, så är det det sämsta stället att hoppa på. Det är mycket bättre i en trygg miljö att du berättar för den vad det är som gör dig rädd. Då får alla en godare resa.